Jag har tagit på mig varmt idag, för idag så ska jag plocka undan ute på balkongen och det är svinkallt. Innan jag börjar i alla fall så ska jag bara skriva en liten att göra-lista så att jag inte missar någonting och tappar fokus. Jag tänker att det första jag ska göra är att så här, ta av alla textilier och sånt här. Ta bort håret och tvätta det så att jag... Några grejer ska jag ha här inne liksom och ha i soffan och sånt här. En del filtar och sånt. Och några grejer ska jag bara vika in och lägga i garderoben. Jag tycker inte om att ha massa tyggrejer och sånt ute på balkongen på vintern, för att det blir ganska fuktigt där. Och det kan bli mögel och sånt skit. Så det är lika bra att ta in det. Sen så ska jag ta in tvätten. Där hänger lite kläder på tork. Jag ska slänga alla döda växter. Sen plocka undan. Och till sist dammsuga. Så nu har jag en liten plan att följa. Så då kör vi igång. Här är ju massa grejer. Här är kuddar och kuddfodral. Alla filtar som jag har satt på dessa. Som ska rengöras. Och här är så mycket hår på de här. För Siri har legat här och sovit hela sommaren. Nu när jag ändå håller på att tvätta liksom alla kuddfodral och sånt, så tänker jag att jag kan lika bra ta hela soffan också. Så jag ska ta av alla kuddfodral här och tvätta alla dem så det blir gjort. Och så kan jag också göra om lite med kuddfodralen och så, och ta lite av dem som har varit där ute. Snart är det ju jul och sånt, och då vill jag ha lite andra... Alltså lite andra kuddfodral, för många av mina juldekorationer är röda och sånt. Och då tycker jag om att ha mycket vita och beige kuddar också. För jag tycker det passar in bättre. Så jag kanske ska redan nu byta ut till det och ha i så fall. Det är dags att ta itu med alla döda växter. Jag såg att han låg faktiskt en sax här. Så jag tog den här lådan, för den ska ändå slängas sen. Så tänker jag att jag ska slänga allt jag klipper här i. Och så slänga det i brännbart. Och sen den då i kartong. Men jag tänkte bara att samla ihop det här. Siri. Vad gör du i lådan? Du har skit på nosen. Jo. Ja.
Jag har börjat äta havregrynsgröt till lunch varje dag nu för att spara in lite pengar på mat. Men den här blir faktiskt väldigt god. Jag smaksätter med kanel, kardemumma och sirap. Sen så har jag på lite mjölk och en, nu kan jag inte riktigt. Jag ska visa utan att hälla ut allting. Och en halv banan. Så får vi se hur länge. Hur länge jag kan äta det här innan jag tröttnar. Jag är väldigt seg idag, väldigt trött. Och vill absolut inte göra det här. Alltså jag har redan tagit typ 20 pauser bara på det här lilla jag har gjort, men jag har verkligen ingen energi. Så om jag verkar lite nere så vet ni varför. Men jag ska bara försöka bli klar här ute på balkongen. Jag behöver typ bara så här. Alltså jag tror inte det kommer, jag kommer inte så här. Det kommer inte bli perfekt, för alltså jag vill verkligen inte göra det här. Men jag ska försöka bara dammsuga och torka av golvet och lite så här, plocka undan lite. Och så får det liksom duga. Jag har bytt tröja nu, alltså det kanske inte ser ut som det, men den där stickade tröjan är så satans varm. Det var bra nu när jag var här ute för det var kallt, men nu känner jag att för att få fram någonting svalare. Säsongen när vi har helt stängt på balkongen har officiellt börjat och Siri är så ledsen att hon inte får vara där ute, men det är alldeles så kallt och det är också i den här perioden när värmen inte har gått igång än. Så det blir alltså sjukt kallt. Alltså jag tror vi har haft alltså så här 15 grader i lägenheten. Men värmen borde gå igång snart. Det brukar vara typ så här en månad som det är väldigt, väldigt kallt innan elementen går igång. Jag tog faktiskt in båda de här kojstolarna från balkongen. För jag tänkte att jag ska ha den ena fåtöljen här vid TVn. Och sen får jag se vad jag gör med den andra. Jag tog även in den där kojen. För den är väldigt fin. Och så kan jag ha lite typ kuddar och filtar i den också. Så i måndag så gjorde jag matlådor, precis som vanligt. Och jag gjorde så här kött till exempel, vegokött till mig. Och sen så rostade jag pumpa för att jag hade en hel pumpa. Men alltså, både jag och Sebbe, alltså ingen av oss tyckte om pumpa. Vi tyckte det var så jävla äckligt, det var så jävla äcklig konsistens. Så alltså ingen av oss kunde äta det. Det var... Så igår fick Sebbe köpa så här 2 kilo pommes på vägen hem från jobbet. Så nu får vi ha det till.
Alltså jag älskar frysta pommes. Så jävla gott. Så här blev maten. De där veckobitarna är skitgoda. Idag på TikTok så såg kameran ramlade, men jag såg de sötaste muggarna på TikTok och de ska finnas på Flying Tiger, så jag tänkte jag ska köra ut till Väla och så ska jag se hur de ser ut i verkligheten och eventuellt köpa dem. Men alltså det är typ det sötaste jag har sett och jag känner bara alltså jag måste ha dem här. De hade alla muggarna. Muggarna hängde så här jättelångt in i butiken. Alltså så här i slutet. Jag gick där och bara, finns de inte? Först tänkte jag så här bara, har de inte fått in julgrejerna än? För så kan det ju vara. Men det kändes ändå lite konstigt för det var andra julgrejer. Och sen så tänkte jag bara, har de tagit slut? Eller har de inte dem överhuvudtaget? Men sen så hängde de där i slutet. För det kändes lite onödigt att ha kört ut hit och så fanns de inte. Men jag ska visa er dem när jag kommer hem. Alltså, det är typ det finaste jag sett. Alltså så här glas, tallrikar, porslin, keramiksaker. Alltså jag är svag för sånt. Hej! Här är lite mörkt nu, men jag hoppas det ska gå bra ändå. Jag köpte 3 muggar. Ska visa. Här har vi den första. Det är typ en julgran och så såhär polkagris. Kolla så söt. Jag ska visa Sebbe också. För jag skickar till honom idag och bara, har du sett dessa? Här är en till. Det var den här som Sebbe tyckte var finast. Med så här ett pepparkakshus. Och så en polkagris där som öra också. Okej, det står att man kan inte mikra den, men man kan diska den i diskmaskinen. Varför kan man inte mikra den? Sen så har vi den tredje. Kolla. Ett litet paket typ. Så himla fina. Så de här är jag så taggad på att dricka kaffe ur. Nu är jul. Ska inte plocka fram dem riktigt än. Lite tidigt tycker jag. Och så ska vi försöka att inte slå sönder dem så att vi kan ha dem i många år framöver. Den här filten tänker jag faktiskt att jag ska vika in helt och lägga i garderoben för att den här passar inte riktigt in i vårt vardagsrum. Kuddfodralen är inte torra än för jag har inte torktumlat dem utan jag hängde upp dem istället. Och en del av filtarna, alltså vår torktumla är så dum för att den fungerar liksom efter vikt, så man lägger in typ så här filtar och sånt som inte väger så mycket som är blöta, så tror den att sakerna är torra även fast de fortfarande är fuktiga. Så även fast jag torktumlar dem så här stänger torktumlarna av sig typ efter 5 minuter och säger att det är torrt. Så jag får hänga upp dem också, så de är heller inte torra än, så jag kan inte vika in dem. Och sen så kuddfodralen, de får jag ta på imorgon. Hej Siri, jag ska bara tända lite. Oj, där blev du blind, förlåt. Här inne så har vi lite så här kuddfodral och sånt. Så jag ska lägga in filten här. Jag såg det nu också när jag tittade där att vi har några innerkuddar där som jag kanske ska byta ut. För att det var några av de kuddarna som har varit ute på balkongen nu under sommaren. Jag såg det att innerkuddarna var helt sönder och allt vad har kommit ut och sånt. Så om jag kan bara byta ut någon av dem som är sönder mot dem som ligger där.
Och det får jag göra imorgon. För som sagt, prydnadskuddarna är inte torra än. Men jag tänker att det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg med Mikael. Hejdå!